Så om vi börjar med Marcus, hur skulle du beskriva er relation, din och Viktors relation? Ja, jo, men den är rätt så lång. Jag har känt Viktor sedan han började på skolan här i Sävsjö. Och då bodde jag här i Sävsjö och bara tränade. Så jag liksom följt han sedan han var en liten spoling och fortfarande en spoling. Jag har sett han typ träna hela tiden. Både hjälpt att träna och försökt spara och sånt. Så, jo, men vi har en rätt bra vänskap både på banan och utanför banan. Ja, vad säger du Viktor? Hur ser du på din och Marcus relation? I och med som Marcus har jag känt varandra länge. Jag visste ju vem Marcus var innan jag började på skolan nu. Så Ja. det var lite roligt att liksom kunna träffa honom sen när man väl började i Sävsjö. Sen så har det blivit att man har stött och tränat med varandra och han har fått mycket hjälp av Marcus, speciellt på 50 meter nu. Så man har ju sett han lite som en kompis, en lagkamrat och en liten tränare också bland annat. Så Ja, det är du. lite. Lite mentor Så, kanske. ja, men lite så. Så relationen är rätt nära, kan man väl säga. Marcus, vad var dina första intryck då när Viktor kom som liten spoling till skolan och gick första årskullen där? Vad var dina intryck? Såg du liksom här en blivande världsmästare eller tänkte du så här, vad är det här för något? Mest bara, vad är det för en liten skit? Men nej, men jo, nej, men han har alltid varit riktigt duktig och riktigt grym. Så alltid trott mycket om han. Så. Men såg du potentialen redan då, alltså när han var ny på Kanske skytteligan? inte på det han börjar, men det ser man inte på någon. Man är så ung och man är så långt ifrån vad som är viktigt i sin utveckling. Men så som de senaste åren har gått, framförallt hur han och gänget tränar under liksom pandemin när alla liksom tränade mindre och mindre, så gick de igång och kickade igång och tränade ännu mer. Och så där såg man liksom att jo, men detta kommer bli riktigt bra. Du säger att det var då det började hända grejer under pandemin, när många andra liksom började klinga av lite, då körde de på som satan och Ja, så växlade absolut. upp Det var tempot. liksom så mycket som de tränade under det året. Så mycket har ingen junior tränat tidigare. Så ja, men det visste jag, det skulle ge mycket. Lagspelaren och alltså sammanhörigheten de hade. Och så, man säger, jo, men jag tänkte bara att det kommer bli bra. Bra för Viktor och de andra också. Men är det någon skillnad på er relation utanför banan på skjutbanan? Upplever ni att det finns någon form av rivalitet mellan er? Liksom, ni tävlar ju ändå om samma grejer. Liksom, det är kvotplatser och det är medaljer. Ni fightas ju mot varandra. Hur upplever du det, Viktor? Alltså jag skulle väl inte vilja säga det som en rivalitet. Jag skulle nog säga det som en liksom pushning hela tiden. Vi kan ju bråka eller inte bråka, vi kan ju liksom hetsa med varandra att den ena är bättre än andra gången och den andra är bättre än andra gången. Och liksom, det blir ju en pushning för oss båda att vi vill ju mer och mer hela tiden. Så liksom där, ingen rivalitet, det är väl mest bara lagkamrater. Att man liksom kan hålla på med varandra och stötta varandra samtidigt. Men vad säger du då Marcus? Du är ju gammal i gamet, hållit på länge, så kommer den här lilla killen och går och vinner VM och grejer. Hur känns det för dig liksom att se någon liksom springa om dig så här snabbt som man ändå har gjort i just när det gäller internationella framgångar? Även om du fortfarande är den mer rutinerade och liksom Nej, jag tar inte det alls negativt. Faktiskt inte en gnutta negativt. Skyttet är ju på så sätt att man kan slå sig uppåt rätt långt i listorna. Man kan komma från alltså underdog och man kan hoppa långt i listorna mot vad man jämförs med. Jag har ju stöttat Viktor typ sedan dag ett, så att bara se han lyckas gör mig bara så lycklig och stolt. Nej, det är faktiskt inte alls tagen av det, alltså så här negativt, bara Nej. faktiskt positivt. Jag är väldigt glad och stolt faktiskt. Härligt att höra. Det leder mig in på nästa fråga här. Det var ju en period där under 2022-2023 då du fick resa runt rätt mycket ensam på världscuptävlingar och sådär.
Hur är det nu då när du har med dig liksom självaste världsmästaren som resesällskap? Hur, det måste ju kännas mycket roligare än att åka flyga runt själv runt om i världen. Ja, men definitivt. Ja, det är så mycket roligare. Jag var på någon tävling förra året. Ja, men kan jag få Cairo? Förra året Cairo åkte jag helt själv. Och detta året Cairo åkte vi tre stycken. Bland annat med Victor. Så ja, men det är skitmycket roligare. Bara resan. Man har alltid någon att snacka med, man har alltid någon att gå med. Men sen började det skyttemässigt att vi snackar, vi går igenom, vi bollar. Vi hjälper varandra, vi snackar skytte. Alltså, vi hjälper varandra att liksom komma in i rätt sinne. Håller varandra så här. Om någon är långsam eller sen så pushar man varandra. Alltså, allt sånt smått. Det blir lite mer ordentligt, mycket roligare. Ja, men det är bara fördelar faktiskt. Mm. Vad säger Viktor? Hur är det att resa med Marcus? Du har inte rest runt så mycket ensam. Du har ju rest oftast med skyttegym och ni har varit stora gäng. Liksom. Och nu är det att vara ute på världskupper och mästerskap med Marcus för din del. Det är väl lite roligt också. Jag har ju rest runt med skyttegymnasiet eller med juniorlaget. Och nu får jag liksom resa med Marcus. Så det blir ju roligt. För liksom, seniorerna är ju lite roliga att resa med och tävla med, kan man säga. Så det blir liksom, ja, det är bara liksom kul på ett sätt. För liksom det är liksom självaste, det stora laget. Och liksom få vara med där och se de andra stora lagen i världen med Marcus är liksom, det är skitkul. Du säger, jag har ändå tyckt att ni verkar vara ganska roligt på skyttejäm. Och nu säger du att det är ännu roligare att resa med Marcus. Vad är det för något som blir roligare med att vara i ett lite mer vuxet sällskap då? Liksom? Är det att ni kan gå ut och ta en bärs efteråt? Eller vad är det för något som är roligare? Alltså jag vet faktiskt inte riktigt vad som blir roligare. Det är väl liksom bara utmaningen i det hela att man tävlar mot seniorerna. Det är väl det som är det roligaste. Det är ju fortfarande utmaning på juniorsidan, för det är alltid många duktiga juniorer hela tiden. Men här är liksom alla duktiga på en och samma gång. Liksom. Som har flera medaljer och flera med olika meriter. Liksom. Så det blir liksom bara automatiskt roligare för liksom, nu är jag en liten skyttenörd, så jag har ju full koll på alla skyttar som är där. Mm. Så det är lite roligare att liksom öka på det sättet. Sen så är det ju alltid roligt att öka med Marcus. Ja, vad känner du att du har lärt dig mest från just Marcus? Finns det någonting som du rent konkret liksom har snappat upp eller som du har tagit till dig som Marcus kanske har pratat om eller visat? Och så här, har du något exempel på någonting? Nej, men det är mycket med mindsetet. Det är ju en helt annorlunda tänk. Liksom att det är liksom, man kan fortfarande ha en dålig match och liksom fortfarande vara nöjd. Även eller om man har en jättebra match och kanske inte är så nöjd. Alltså det är liksom mycket med mindsetet som man är väldigt duktig på. Som har hjälpt mig väldigt mycket. Både på luft och 50. Men om vi tar till exempel 50, där han har lärt mig extremt mycket ställningsmässigt i både i knä, ligg och stå. Liksom bara riktigt bra där. Han lärde dig så mycket så att du gick till final på första försöket. Ja, men det kan man säga. Du får inte lära ut så bra. Jo, bara bra. Ja, det är bra. Men om vi vänder på det då, är det någonting som du har lärt dig konkret från Viktor nu när han har kommit upp så här? Är det något som du har fått till dig? Ja, men det, jag ska sätta ord på det, men det är ju ingen som är lugnare än Viktor när han skjuter final. Alltså även att vara så cool, lugn och kunna vara i sina egna tankar och liksom ha full kontroll och inte skena iväg och inte, även om man är nervös och så ändå så här, han har liksom verkligen tagit till sig hela tankesättet med så här, man ska bara göra processen ett skott i taget. Han gör det perfekt, framförallt alltså, vi båda gör det väldigt bra, men framförallt Viktor är skitbra på så här, när det väl gäller och i finaler då dyker vi ännu närmare in i att liksom så här, fokuset på rätt sak, gör processen rätt. Det är den riktigt bra på,
Det är ju sånt jag försöker, men jag får bara försöka göra så bra som Viktor. Ja, vad säger du Viktor? Hur har du fått den egenskapen? Att vara bra i finaler? Jag vet faktiskt inte det. Det är liksom, jag har ju alltid varit en lugn person ända sedan jag var liten. Så liksom just finaler vet jag faktiskt inte riktigt hur det kan bli så att jag bara är lugn. Men det blir att jag här kommer in i en bubbla. Jag gör allting samma sak. Andningen är exakt likadan. Jag kollar alltid på samma sak i finaler. Åt samma håll hela tiden. Okej, så du har vissa ritualer då mellan skotten, ja, som du upprepar, ja, hela tiden för att komma i samma sinnesstämning inför varje skott. Ja, alltså det är det. Jag har ju samma tanke men så hela tiden också i finaler liksom. Så det är, jag gör ju en sak som inte många gör i finaler. Det är ju att jag lyssnar ju på dem när de andra skjuter. För då kan jag tajma in mitt skott lite mer. Okej, du väntar tills de har skjutit så att du får skjuta sista skottet då? Eller vad? Ja, men eller nej, du tar mest tid på dig? Nej, ja, inte mest tid. Det är mest liksom jag kan lyssna att ja, men nu sköt han på bana A, nu sköt han på bana C, nu ska jag skjuta. Alltså det är lite sånt, man sätter upp en liten plan under finalen. Okej. Det är typ sjuk alltså nu, så jag fattar inte. Nej, men det blir att man sätter upp en liten egen plan och rutin. Och det funkar liksom ju uppenbarligen. Ja, men det har funkat nu några år. Så det tänker jag fortsätter att köra på det sättet. Ja, man ska inte ändra ett vinnande koncept. Nej, så är det ju. En lite mer så här. Okej, ni säger liksom att ni har lärt er lite grejer av varandra. Men om ni fick liksom sno en egenskap, skytterelaterad egenskap från den andra. Så här, liksom kopiera och klistra in på er själva. Vilken skulle det vara då om ni bara kunde ta den rakt av? Vad säger du Marcus? Är det finalskyttet då eller är det något annat? Det är bara copy-pasta över den på dig så har du den liksom. Ja, eller är det någon, jag vet inte om det är något annat aspekt man skulle... Vad är det bättre än mig för? Var ska vi börja? Nej. Självsäkerheten kan vi säga då. Självförtroendet. Ja, ja. Man ska vara lite kaxig, det är bra. Vad säger du om du fick göra samma sak då? Du får bara ta en egenskap direkt och så har du den från Marcus. Vilken är det? Är det någonting med 50 meters skyttet då som du vill plocka över eller? För du är uppenbarligen lite vassare på 10 meter. Ja, men det är väl 50 ändå alltihopa där. Att kunna skjuta i vind, det hade jag gärna velat kunna. Ja. Och där är Marcus riktigt bra på det, så där tar jag väl och snor det. Har du skjutit i vind någon gång? Nej, jag har ju inte det. Bara skjuta inomhus eller? Nej, det blåste inte så mycket på den banan jag Kairo. Så det, och sen när man har skjutit i Kristianstad som är känd för sina vindar så har det aldrig blåst när jag har skjutit där. Jag har skjutit där 2 gånger. Så det, okay. Så jag har sluppit alla gånger. Ja, jag har gjort det. Så. Vad är knepet då Marcus? Att skjuta i vind? Vad har du för knep? Det ligger mycket att man ska vara säker på sin teknik. Så att man inte behöver fokusera på den om man väl måste fokusera på vinden. Så man liksom släpper hela... Man kan släppa allting liksom på skyttet och man bara så här är observant på vinden och mer på, man kan liksom lägga fokuset på vinden och säga okej, men nu kan jag skjuta och så skjuter man och att det blir ett bra skott utan att man behöver gå igenom och jobba så som vi, liksom på luften jobbar vi liksom, står man ju bara jobba med att göra bra skott, men då att stå och skjuta fast medvetet inte lägga den energin på de skotten och utan bara kan så här tänka på någonting annat och så bara, ja men nu ska jag skjuta bra skott. Och att, så det är liksom, det är mycket att ha kontroll på sitt eget skytte och sen vara med på vinden. Det är väl det stora i det. Fråga till dig då Marcus, hur ser du på dina chanser att kunna ta en egen kvotplats här nu så få månader kvar till OS liksom. Känner du att du har vind i seglarna? Du har ändå skjutit rätt okej här sista tiden. Känner du att du har bra chanser att fixa det? Jag tycker det faktiskt. Vi har 3 tävlingar kvar som delar ut kvotplats. EM och den här Olympic Championship qualification grejen.
Och jag tycker jag har goda chanser. Allting handlar om bara liksom att komma in i topp 8 och sen fightas om det i finalen. Om inte man är placerad redan som bäst utan kuplats. Mm. Och jag har lätt kapaciteten att kvala in i final på världscupnivå i både luft och 50. Så det handlar bara om att göra en bra match på rätt dag. Och sen givetvis har jag så ytterligare en chans på på världsrankingen där den bästa skytten utan kvoplats får en kvoplats. Så det gäller att ligga i på alla tävlingar framöver, även världscuparna, liksom ligga så högt som möjligt, samla så många rankingpoäng som möjligt. Och jag ligger ju rätt bra till på både 10 meter och 50 meter där. Så det är många bra chanser. Det är väl den lärde jag mig från förra sist var att alltså man kan inte bara fokusera på okej, nu här på EM jag måste prestera så bra jag bara kan för att säkra en plats, utan det är ju den här det är en dag i taget, en match i taget, jag gör så bra jag kan, fokusera bli mer på liksom hela nivån ökar och liksom inte det kan inte vara do or die på varje tävling för då sätter man alldeles för stor press och liksom gör alldeles för svårt för sig själv. Det gäller liksom att skjuta som man alltid gör. Det är inget, det behöver inte vara något mer speciellt bara för att det delas ut kuplatser. Utan liksom sätta förutsättningar så bra som möjligt för att det ska prestera så bra som möjligt. Så blir det mest en bonus om det går eller inte. Vad säger du, Victor? Du var ju den som tog kvotplatsen här på VM. Hur ser du på dina chanser att faktiskt få vara den som åker också? Eller tror du att det kan bli ett ställningskrig mellan dig och Marcus här? Om vem som tar den? Det är väl rätt så jämnt mellan mig och Marcus, kan man väl säga, på den nivån. Vi båda är liksom jätteduktiga på luft. Marcus är duktig på 50. Men jag har väl kanske den lilla fördelen med VM-guldet. Men det behöver inte säga allting. Så det är liksom väldigt jämnt mellan mig och Marcus. Mm. På det sättet. Och sen så har ju Marcus, som man säger, han har ju bra potential för att kunna ta en kvotplats. Mm. Och han slog det med 0,2 senast. Han gjorde ju det. Det är liksom, om man kollar så som han har placerat sig på världscuperna, där liksom Indien och alla de är på plats. Så är det ju bara de två som slår. Och då om man räknar det på ett EM, så är han ju liksom, har han ju chans att kunna gå till en final och tampas om en kvotplats. Och det är ju både luft och 50. Så det är liksom, där finns ju chanser om det. Och det hade ju varit extra kul om Marcus tog en egen. Så vi kanske båda får åka. Precis. Som det ser ut som så kanske det blir en gevärsskytt som åker. Som det ser ut som just nu. Vad man kan känna. Så det hade varit lite kul om vi båda kunde få chansen att åka. Vad lite tankar då inför EM här som börjar om. Du åker väl, du ska skjuta junior tävlingarna så du åker väl imorgon eller övermorgon eller? Imorgon. Ja. Hur är dina tankar nu då? Du ska försvara ett JEM-guld där. Ja, det är bara att åka dit, göra sitt arbete och se hur långt det räcker liksom. Inte sätta för stora förväntningar eller någon förväntning alls. För det är liksom ny tävling, nya möjligheter för allihopa. Det är nytt år. Kan det komma ett liksom andra juniorer som man aldrig sett innan som skjuter extremt bra. Så det är liksom åka dit och göra liksom en bra match och se hur långt det räcker helt enkelt. Ja, du hade ju ett fantastiskt fjolår här med otroligt många framgångar. Vad känner du själv att någonting har förändrats i liksom just det med att känna liksom lite förväntningar och press på dig själv, eller tycker du att du är så pass lugn i mentalt så att du kör bara din grej liksom no matter what liksom, eller känner du någonstans att det ändå kommer lite andra krav och så där? kanske inte från dig själv men kanske utifrån, eller? Ja, men absolut kan man ju känna press ibland utifrån, men det har jag liksom ändå lyckats få bort när det väl är tävlingsdags. Där har jag liksom jobbat väl en del med självförtroendet, så just att liksom helt och helt skita i det under matchen. Och bara fokusera på mitt. Gå in i bubblan. Ja, exakt. Så det är absolut, kan man ha liksom så press och tänka på det så dagar innan, veckan innan. Men det brukar liksom släppa när jag väl kommer på plats och är liksom i hallen. Och
liksom är liksom i omkretsen då. Yeah. Då brukar det kunna släppa rätt så bra. Mm. Vad säger Marcus då? Förlåt, hade du något mer? Nej, det var färdigt. Vad säger Marcus, hur är dina förväntningar nu inför för EM här? Jo, jag har varit på den banan 2 gånger innan tror jag. Bra bana och sånt. Formen är god. Det är bara sista, kör lite sista dagarna, lite träning. Checka bara av. Nej, men formen känns bra och sånt. Så jag har bra känsla och allt sånt. Det är bara ner och någon bra träning och sen skjuta några bra matcher så får vi se hur bra det blir. Nej, men det är inte så mycket förväntningar. Det är bara taggad på att skjuta lite. Mm. Nu är vi framme vid det här momentet när ni ska svara på en fråga och peka på er själva eller på den andra. Så får vi se om ni svarar likadant eller om ni har olika svar. Är ni redo? Kommer ni ihåg vilket håll ni skulle peka åt nu då? Ja, det blir Ja, exakt. Det ser rätt ut. Vem av er är mest vidskeplig inför en tävling? Ingen av oss tror jag. Ingen av er. Ni pekar båda på den andra. Ja. Men du hade ju dina ritualer där, sa du, i alla fall i finalen, att du liksom har, att du måste göra på ett visst sätt eller att du måste liksom vänta absolut. In. Men har ni några andra så här ritualer som ni känner att det här måste jag göra innan jag ska in på banan eller precis i, när ni liksom skjuter era uppvärmningsskott? Liksom, har ni några så här liksom, grejer? Vad var du gjort på banan? Ja. Vad var du gjort på banan häromdagen? Det var god. Skruva inte lite på... Jo, jag skruva lite på bössan. Är det en grej som du alltid måste göra eller för att liksom... Nej, det bara blev så. Det bara blev så. En dålig hjärna helt enkelt. Alltså det är ingen som är så här skrockfull och speciellt. Nej. Så här, liksom. Nej. Det tror inte vi är, men kanske så att vi måste göra vår rutin och sånt. Men det är mest för så här att det bygger någon slags förberedelse, men inte vidskepligt skulle jag säga. Nej. Ja, man har sin rutin under tävlingsdagen liksom, att man ska göra det och sen det och sen det. Men det är liksom inom planen när man ska skjuta liksom. Det är inget som är liksom extraordinary liksom. Nej. Alltså man har typ man måste lägga sig och göra 10 armhävningar in eller något, bara för att pumpa igång sådär. Vem har varit mest morgonpigg? Inte jag. Ja, du pekar på dig själv. Ah, okay. Ja, det är du. Du är morgonpigg. Ja, det skulle jag väl säga. Varför inte du morgonpigg då? Du gillar att ta så morgon. Ja, så morgon och var uppe sent funkar rätt bra. Okej. Okay. Ja, så ni är lite olika på den fronten alltså. Vem av er har största sportintresset då utanför skyttet? Är det någon av er som är sportintresserad? Det är du. Ja, det. Vad är det för idrotter det som du följer då, som du är engagerad i? Det är ju allt från motorsport till fotboll till lite skidåkning och ja, det är lite allt möjligt faktiskt. Okej. Okay. Ja. Marcus, du är bara skyttenörd eller du följer något lag i fotbollen eller ishockey eller något? Eller? Alltså, man följer väl stora så här, fotbolls-VM och sånt, men om man kollar OS. Men jag kollar mer bara, inte skytte. Bara ditt eget skytte? Ja, okej. Okay. Mm. Ja. Eller typ om Victor skulle skjuta skulle kolla, men inte annars. Nej. Vem läser mest böcker? Nej. Vi läser nog inte böcker. Ingen av er? Nej. Okay. Vem av er mest kulturell av sig då? Liksom, har du så här kulturintresse? Så här, liksom film och teater och kanske... Så här. Är det du, Marcus? Är du den kulturella? Gillar att gå på museum när ni är ute och så där och reser eller? Du kan mycket mer om onödiga saker. Ja, men kanske lite mer filmintresse och kanske lite mer för historieintresse på typ så här, om vi har varit på något om det här nu var Granada så var Alhambra slottet som jag har lite mer insatt i än Victor och sånt. Ja, men kanske lite mer. De hakar på dig liksom, men det är du som har, som driver det liksom och vill gå dit och kolla liksom. Mm. Jag visste bara det var ett slott ju så det. Vem är mest kräsen när det gäller mat? Du är kräsen.
Du kan inte gå in på vilken sylta som helst och käka när ni är ute och reser, eller? Du måste vara... det måste vara något bra i alla fall. Som jag äter liksom inte alls fisk, till exempel. Så en bra fiskrestaurang i Granada, det går bort liksom? Ja, nej, verkligen inte. Det går inte. Okej. Okay. Vad äter du helst då? Vad är favorit? Ja, men det är kött. Någonting med kött bara. Marcus då, vad... Ja, men bra italienskt eller bra mexikanskt funkar skitbra. Mm. Ingen som är såhär sushi fantast. Jo, det går också. Det går bra också. Bra. Ja. Ja. Vem av er är bäst bilförare? båda. Victor. Ja, men det var hål. ni är lite oeniga där på den punkten. Ja, men det blir ju att jag får köra hela tiden till Landvetter. Det är din bil, ja. Ja. Men du har väl haft körkort längre, antar jag, Marcus? Ja. Måste du haft, ja. Du... Typ. Mycket längre. Ja. Sista frågan då. Vem av er är starkast i gymmet? Marcus. Är det alla camps på Bosön som har gjort... Ja, det är väl mer bristen hos Viktor, skulle jag säga, i sådana fall. Ja, hur mycket tid lägger du på fysträning, Viktor? Ja, den är inte bra. Ja, men jag måste väl skärpa mig lite där. Nej, men den är tydligen bra för att bli världsmästare, säger jag bara. Ja, men de säger ju att jag har världsmästarkroppen, så jag tänker att jag håller till den. Ja, det är bra. Ja, härlig pratstund, killar. Kul att snacka med er och hoppas ni fick ut någonting av det också. Ja, men riktigt kul. Det var kul. Ja, och stort lycka till nu på EM båda två. Där konkurrerar ni inte med varandra. Ni skjuter ju varsin klass, så att säga. Så att, det är bara heja på dem. Skönt. Ja. Ja, men jättebra. Tusen tack för att ni tog er tid. Ha det bra. Ha det samma. Hej. Hej.